105 och på radion. Vakna med The Voice. Loreen, hon kommer nu. Ja! Ha en bra dag! Ica Maxi. Kassörskorna. Ja. Men du, allvarligt, har du märkt att folk möter dig på ett helt annat sätt sen vinsten i Europa också, om vi säger så, då, när det blev gigantiskt? Ja, kanske lite. Kanske lite. Ja, men så det blir ju så när man är med i ett program och det är så många som har sett, de känner ju en. Och det får man väl liksom respektera. Så det är verkligen, tja, hej. Eller var det min mobil? Nej, det var inte min mobil. Nej, det var min. Det var jag också. Viktigt samtal, jag ber om ursäkt. Jag bara, nej. Nej, men jo, men det fattar man väl. Men det där är kul. Det är kul. Är du bekväm med att bli igenkänd i alla situationer? Kanske inte så här tidig morgon, ska ner och köpa någonting på Ica om man ser ut som 7 svåra år. Liksom. Då vill man nog vara lite inkognito. Men glider du ner på hotellfrukosten och äter med alla andra eller beställer du upp på rummet? Nej, jag drar nog ner. Ja. Ja, det är sant. Det är faktiskt, ja. För det är ju ett ganska utsatt läge. Jag blev påhoppad i Halmstad, var en kvinna med hennes barn som ville ta en bild på mig. Då känner man så här, men sjukt dålig timing. Men jag tänker, det måste ju hända dig hela tiden. Ja, fast alltså, jag är rätt så bra på att säga ifrån. Liksom. Ja, ja. Om vi käkar. Ja. För jag hade nog inte gått upp till någon annan och bara, jag ser att, förlåt att jag stör. Det blir så här, men vi tar det sen. Jag kommer så får du ta din bild. Men ska säger du så då, att jag letar upp er? Eller hur säger du? För jag säger, kom tillbaka. Ah. Ja. Och sen drar du. Och kommer aldrig mer tillbaka. Men det är aldrig så att du bara avhyvlar om man säger så här, nej men vet du vad, skärp dig, jag äter ju frukost, har ingen feeling. Utan du är alltid trevlig och säger, kom tillbaka så fixar vi ändå det här då. Nej, men det är väl någon gång. Nej, jag är inte så att jag är otrevlig och bara dra liksom, för då skulle jag inte varit med i ett program från början liksom. Nej. Det finns ju. Men det finns det gånger som jag har respektera min sfär, kan man typ begära ibland. Ja. Alltså det är mycket som har hänt som sagt de här 7 månaderna som man inte riktigt har koll på. Jag tror att jag träffade din PR-kvinna. Okay. För ett tag sedan. Och jag sa allvarligt talat, hur har det gått med Loreen? Har det gått så bra efteråt? Det har ju varit helt tyst om henne, tyckte jag. Så får jag lite information här då. 10 gånger platina sålt i Sverige. Över 1 miljon sålda singlar i Europa. Första placeringen på digitala singellistor över 21 länder. Några rockbjörnar. Röstningsrekord då i Melodifestivalen. Runt 100 miljoner visningar av Euphoria på YouTube. Närmare 200 000 fans på Facebook. Bla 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 bla. Det är därför folk applåderar. Det går ganska bra nu. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.